Idag befinner vi oss vid Kvarnfallet i Bergshamraån. Bergshamraån mynnar nere i Bergshamraviken och den är ju en riktigt klassisk fiskevik. Det har fångats mängder av stora gäddor där nere. Fortfarande väldigt bra abborrfiske. Så det här är ju en viktig åtgärd det vi har gjort här. Det är viktigt för våra medlemmar. Och det vi har gjort det är att vi har trösklat Kvarnfallet här. Det har varit ett vandringshinder under väldigt lång tid. Fisken har kommit upp i fallet men sen på slutet så har det vattnet runnit över en häll och droppat ungefär en halv meter eller någonting och varit väldigt hög i fallhöjd. Så det är bara öring som har tagit sig förbi. Men nu har vi fyllt ut åfåran så vi har höjt ån och tagit ut den här fallhöjden på en längre sträcka. Vi har lagt i, jag vet inte hur många ton storsten och så håller vi på nu också och lägger i mindre sten då, som tätar hålor och sådär så det blir mer fin botten. Så det ser riktigt bra ut.